Aldrig sovmorgon. Det är söndag. Klockan är 6 på morgon, men Bengt är pigg som en leklax. Det ska bli inventering. Räkna ut allting. På posten. I affären. Sen bärs räknemaskinen som en brud med slöja. För nu får man se om man går med vinst den här månaden. Men i nervositeten häller Bengt festdrickan över räknemaskinen. Det blir kortslutning. Och jordbävning. Nej, bara några gruvarbetare som läst fel. De sökte koppar, men hamnade på kopra. Thomas kom i ljuset och läste av resultatet. Inte ett öre i vinst. Just när Staffan och Bengt skulle ta livet av sig kom han med ett förslag. Eriksson hade blivit miljonär och han är för gammal för pensionsförsäkring. Här köpte han med Thomas hjälp en konsumtionsförsäkring för 10 år framåt. Sen gav han dem en check på 52 000. Är det Thomas som är tomten? Nej, tomten, han kommer väl idag. Varsågod. Varsågod. Tack. Lita med hälsan. Ja, tack ska du ha. Fin sak. Ja. Det var verkligen en överraskning. Ja. Det är precis en sån som jag önskar mig faktiskt. Ja, jag med. Ja. Skojigt att vi kom liksom på samma idé, men hårda paket. Ja, det är nog många som får såna här ikväll utanför. Ja, vi har skrivit många rim. Ja. Var väl en 10-15 stycken? Ja, minst. Ja, hör du. Ja. Ja, men... Ni sätter oss efter julmiddag, va? Vi sätter oss efter. Ja, just det. Det ska bli mysigt. Ja, det är kul med när det är som... Den är särskilt med julafton i alla fall. Lite stämning och sånt där. Vad fint med scenen på bröd. Ja, så var det väl slut då. Ja, lite folk har det varit idag. Jag säger inte någon mening öppet. Jag vet inte var de har hållit hus. Jo, men det förstår du väl. Sitter väl hemma och firar jul då. Ja. Äter julmiddag precis som vi. Och har det trevligt tillsammans. Ja, lite småpysigt. Med varann. Får jag börja med en liten... Jo, men vi börjar. Ja. Du kanske vill ha en showis. Det har du ju. Ja, just det. Då tar du sill och så slår jag i här lite. Får du vara lite. Och julmust. Det är alltid jul. Det är det enda särskilt med julmust i alla fall. Det blir liksom ingen jul utan julmust. Nej. Det blir ingen. Det blir gott. Jul utan julmust. Och sån här. Oj, delikatesspotatis i burk. Jaha. Det är inte varje dag det. Tack ska du ha, Staffan. Vill du ha en sjovis? Ja, jag tar det sen. Tack ska du ha. Ja, det gör det. Ja, just det. Det här var ju jättekul. Skinka kan vi ta sen. Ja, visst. Och fint. Och mycket ljus. Ja. Ta en brödbit. Ja, vad ska
ska välja. Jag tror jag ska ta en dipp. Jag tror jag drar till med en hård. Ja. Tar du en hård? Ja. Då tar jag en sån här så blir det olika. Ja, just alla det. Alla sorter. Vi ska väl bre på smör också. Jaha. Det är julafton. Vi tar väl och satsar på stämningen här. Varsågod, Staffan. Ja, men vi kan väl smälla av dem här först. Vad säger du? Ska vi göra det redan? Ja, ja men det, då blir det. Ja, det blir som lite djurstämning. Ja. Bara det. Jättegärna som har det där då. God jul det gäll då. God jul! Ja, och. Oj. Oj. Nu var det jätteskoj. Nu var det lite. Jaha. Ja. Ja, nu det här ska bli gott. Ja, det smakar det gott. Då ska jag smaka på ansjovisen. Nej, jag ska ha lite smör först. Jättegott. Var det det? Ja, riktigt, riktigt fin potatis. Ja, men skinkan där är väldigt fin i år. Den ser väldigt fin ut. Det är onödigt att göra såna här grillier, tycker jag, överdriva. Man kan göra trevligt ändå. Ja, men det sitter ju ändå i smaken. Och i stämningen. På julen smakar det gott, bara det är trevligt. Skål, Tappan. Skål. Och god jul igen. Tack för den här tiden. Ja, det har varit skojigt. Det har det varit. Hela tiden, ja. Påminner lite om påskmust faktiskt i smaken. Just det. Den gör det. Vad gör du, Staffan? Ja, jag bara står här och tittar ut lite grann. På byn. Det är fint. Lyser i fönstren och verkar väldigt trevligt. Ja, trivs bra här så. Lite glest mellan husen men fint. Fjällen och naturen och... Det här är slocknen. Det var ju tvärmörkt i hela byn. Och här i affären också. Alldeles svart. Hur är det ute hos dig där, Benke? Alldeles kolmörkt, förstår du. Kan det vara strömavbrott, tror jag. Oj. Akta. Ska det vara ju typiskt det, och just på själva julafton. Ja, ja, det ser andra sidan där och alldeles... Ja, här alldeles också, förstår du. Ja. Överallt. Ja, där framme. Mm. Det, här aj, ja. Nej, förstärkan och pass. Men telefonen funkar. Det är till dig, du svarar. Ja, men svara du. Ja, okej. Ja, hallå? Nej, men tjena, Granström. Ja, god jul på dig själv. Ja, alltså, säger du det? Strömavbrott. Och hela byn. Ja, men har ingen reservaggregat? Jag ser föreningshuset. Jaha. Ja, om vi kan hjälpa till. Ja, jo, men det ska väl gå bra. Ja, jag ska fråga Staffan, han sitter alldeles med här. Hör du, det är Granström. Ja, ja. Vet du, det är strömavbrott. Jo, men det syns ju. Nu har de ett reservaggregat på föreningshuset. Mm. Och nu frågar han om vi kunde hjälpa till. Vet du, med vi? Ja, men det finns väl folk i byn som ordnar sånt där normalt. Vi bor ju bara här nu, vi ska ju fara. Ja, men han resonerar väl att det är julafton och... Ja, det är bara vi som inte har något särskilt för oss. Ja, jag säger att vi kommer. Du. Vi kan... Ja, jag säger det. Ja, men hör du, det går bra. Jo, nej då. Nej, vi har inget särskilt för det. Det ska bara bli kul det, vet du. Ja, nej, det är ingen orsak. Ja, nej, vi kommer med samma Granström. Ja, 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 tjena. Ja, ja, god jul. Åh, oh, ja, hej, hej. Ja, då är det bara att sätta igång då. God jul, pojkar. Det var bra ni kom. God jul själv, du Granström. God jul. Ja, vi går väl in och bara drar igång. Ja, ja. Men ni får vara försiktiga för det är kolsvart där inne. Aggregatet står bak i scen. Så ni får passa er för hålet. Hålet? Ja, där japanesa kom upp åt Lucia. Ja, ja, det är bara spiken igen med den här gamvirken. Se, ja, gå in. Tack. Gå före du. Tack ska du ha. Försiktigt.
Ja, Freddy får skynda på för sen ska vi äta. Är det med gaddarna, fru Larsson? Sitter de okej, eller? Ja, hyfsat, men inte heter jag Larsson. Ser du? Till Staffan från Granström. Från Granström. Ja, vad är han uppe på dansen, va? Ja, leva. Ja, må du leva. Den här ska du veva. Ja, det måste vara en... Kaffekvarn. Vi kollar. Genom ytan blank och hal går det lättast i spiral. Mitt rim. Ja, men vad det är så mycket. Kanske. Ja. Nej, men vad bra. Precis vad man behövde. Ja, visst. Gå ju på sig själv, fru Persson. Vill ni peka, fru Persson, inte? Ursäkta mig om man säger det. Så här, ett till. Ett till. Ja. Ja. Nej, den här är till dig. Till Bengt. Det här har vi inte. Ja, det är till Staffan. Va? Från Eriksson. Från till Bengt från er. Hej, hej, Eriksson! Tjena! Rimbo. Någonting att ha brytt ett i och allt annat är till dig. Men vad kan det vara då? Ja, det var något annat än isbord. Det måste vara isbord. Ofelbart, men som en teleskopvariant kan du se. Bryta tärningar! Tack ska du ha, Eriksson! Tack ska du ha! Äkta Hörnefors! Nu, Staffan, kan vi säga att vi har... Kallrika isborren! Tjenare, lille Thomas. God jul på dig. God jul! God jul själva! Ni fick mycket isborren. Ja, det blev ju några stycken. Ja, ni vet, de har dålig fantasi här i bil. Och så var det ju extra pris. Är ni besvikna? Besvikna bil? Nej, men varför skulle det vara det? Ja, men då så. God jul! Nej, men titta! Vilken... Det här måste vara för mig. Ja. Har det varit lite dåligare in idag? Vi fick dem utan. Ja, men då ska vi se vad det här kan vara. Intressant. Det finns mycket sjöar här i kring. Det är ett lån. Helen. Vad heter tanten där borta? Hon. Men det är Tekla Larsson, vet du. Men vem är det där då? Asta Persson. Det vet du. Bra på tisse, alltså. Jag har ju blandat ihop käftarna på dem. Du, jag måste säga att dem. Det är inte vassor här. Vilken blå du. Ja. Det är blå ju. Vi lämnar tallriken. Ja, det är veven där du. Ja, pojkar, ni har som sluta nu. Ja, Oskar, han kom ju hem efter helgen. Ja, som ålderman i byn så vill jag tacka er för allt. Ja, inte för att posten har kommit så precis alla gånger, men det har varit intressant. Och nu vill jag å byns vägnar få överlämna en liten present. Kan det vara? Ja, det är bra. Ett minne från fjällda. Men... Varsin! Tackar! Precis vad vi behövde. Vad var det? Nu står det annat.
Nu kan vi verkligen gå på djupet. Ja. Det här kan bli vårt verkliga genombrott. Här ska jag prova. Direkt. Va? Jag prova. Det här. Ska jag prova den där? Ja, men du vet att är det så bra idé? Du vet att det här är bara några gambräder. De har ju spik upp över där. Det var här som japanerna kom upp. Det är vilket bästa fall. Vilken underskruv! Ja, men du vet att där nere, det här, det är ju fruktansvärt. Det är ju väldigt otroligt. Det är väldigt... Alltså, det här är ju uppåt, det ser man tydligt. Och i så fall är det här nedtänderna då. Om fru Nilsson tar och testar de här gaddarna från fru Larsson ska vi se här att det funkar, ska vi se. Det blir bra det här, flickorna, ska vi. Och just det, ja, fru Larsson skulle ju kunna ta och pröva, opsan, pröva fru Svenssons gadda här så länge, så blir det jättefint. Varsågod, Söllo. Ja, nästa. Tackar. Men jag säger ju att den har stannat på halva vägen. Nej, Staffan. Inte alls. Du har fel. Du förstår, de ramlar ju upp på andra sidan. Man har väl inte hört talas om något som ramlar upp, inte? Hä? Vilken väg kom japanerna då? Nerifrån. Är ni kloka? Ja, men håret går ju rakt igenom jorden. Det vet du väl själv? Det är så jag menar. Jag behöver ett par visement i julspelet. Ställer ni upp? Vi? Ja, men vi är bara två. Ja, men ni ska ersätta Claes och han var bara en. Nu har han försvunnit. Så du menar Claes ska spela tre vise män på en gång? Det står ingenstans hur många det var. Ni behöver inte säga något. Bara gå fram och lämna ett par saker. Man väl hoppas sig på att vi åtminstone ska få ha en enda julfest utan den. Vänkas ut på tallrik. Då jag backar. Åh, snälla. Jo. Ja, men det är bra. Bestäm. Mina damer och herrar. Jag ber om lite tystnad. På allmän begäran ska änkefru Gustafsson framföra sin alldeles egna sång om snöröjning. Och vilkens allmänna begäran då? Min och Granström såklart. En applåd för änkefru Gustafsson. Vad är det för melodi? Samma som i fjol. Ja, i förfjol och året därför innan. Har det snöat i byn, hänger ännu mer i skyn. Då är dags att träda i auktion. Därifrån till och från ringer det i telefon. Nu är jag en populär
är faktiskt lilla jag. De undrar allihop om jag ska komma ut idag. Min maskin, den ska ut på bil och röja lite grann. Den är tung, den har svung, överallt tar den sig fram. Gör så att Fjällbyborna stämmer in min melodi när jag kommer ut med min maskin. Om en drivan är tjock tränger jag igenom dock när jag lämnar jämt en prydlig kant. Ljudnivån är dån, men det bortser de ifrån när jag kommer som en räddningstant. Folk står i rader vid stora vägens sträng och alla undrar snällt om jag vill ta en extra sväng. Min maskin, den ska ut på byn och röja lite grann. Den är tung, den har svung, överallt tar den sig fram. Vi gör så att Fjällbybora stämmer in melodin när jag kommer ut med min maskin. Köra plogbil är kul när det lackar emot jul, för det faller det så ymnig snö. Högsäsong på en gång och här uppe är den lång och beställningarna står i kö. Folk ringer ständigt, det pinglar i ett streck och enkan Gustafsson får åka ut på extra knäck. Min maskin, den ska upp och bil och röja lite grann. Den är tung, den har sång, överallt tar den sig fram. Gör så att Fjällbyborna stämmer in i melodin när jag kommer ut med min maskin. Yeah. Vi kör väl efter mat, ifall det inte försvinner några fler förstås. Pojkar, jag ska bara laga hål i bättre. Ja, du får laga hål här. Hur har du med Claes nytt liv? Du Granström, hur är du med frimärkena? Ja, men han måste inte hit en glas man ska få vara mer mat, för här äter de som babianer. Ja, Granström, nu lämnar vi vår post. Har ni ingen bryta? Vi har posten att tacka för mycket. Staffan och jag, vi hoppar in istället för Claes. Det ordnar sig. Thomas, han vägar din och allihop. Ja, han har varit så nervös hela veckan. Det är ju det. Ja. På 50-talet fanns år då vi kunde gå till sju vise män. Thomas, vad ska vi göra då? Sluta få lappar. Resten ger sig. Finns det mer mat? Guld och rökelsen och myran ligger där. Det är bara att hämta. Och vill ni säga något så får ni. Thomas, är det grubban? Ja, men det är bara för att jag fått med snek. Jag fick låna en docka av Lisa. Ja, har du gött det? Ja, du äter klart. Nej, det är klart jag inte har. Men det är ju slut. Ja, men då går vi. Oh.
då Augustus var kejsare över hela romarriket. Då utfärdade han en förordning. Och allting börjar bli dyrt. Ska vi höja momsen? Det hjälper inte. Vi får ingen ordning på folk. Man skulle kunna tänka sig att lägga upp ett register på data och samköra densamma. Skattskriva, menar kejsaren. Just det. Hela världen. Det kan du ta och skriva upp. Man kan säga att det var den första stortaxeringen. Och en Quirinius var ståthållare i Syrien. Och så for allihop i hela romarriket dit det var skrivna för att lämna in deklaration. Så gjorde Josef också. Han var grovsnickare och släkt med David. Han som sköt ihjäl Goliat. Och därför måste Josef vara ända från Nasaret i Galileen där han bodde. Och över länsgränsen till Judén. Och Davids kommun, som heter Betlehem, där han skulle deklarera. Och med sig hade han Maria, som han var förlovad med. Och hon skulle till. Men det var bara att fara. Till slut kom fram, försökte de få tag i något husrum. Vad är det nu då? Har ni något rum? För två? Jo då, men det är fullt. Ja, men Maria ska ju ha barn. Ja, men är det tre då går det sämre. Nu är det stängt. Landshövding. Och nu... Hon fick pojken och slog in den. Och la ner den i en krubba.
På trakten låg det några herdar ute och vaktade fåra sina. Då stod en herrans ängel framför den. Och det var alldeles ljust. Och de vart förskräckta allihop. Men herrans ängel började tala med den. Bli inte rädd. Jag kommer att tala om något roligt för er och allt folket. En frälsare är född. Och hans namn är Messias. Gå ner i Davids kommun och sök ett nyfött barn i en krubba. Då får ni se. Och då han hade talat färdigt, då tvärkom en himmelsk här och sjöng för det. Ett barn är fött på denna dag, så var Guds välbehag. Det föddes av en jungfru kär, Guds son det barnet är. Här vilar du i ringhet glädd, på fattigdomens bädd. Välkommen var o Herre kär. Pojkar, vi måste gå och se efter. Skyndade sig iväg och fann igen Maria och Josef och lilla barnet i krubban. Och vi träffade en ängel ute på åkern och han sa, det här är en frälsare. Och han heter Messias. Och så sjöng de så här. Ett barn är fött på denna dag, så var Guds välbehag. Precis så sjöng de. Det föddes av en jungfru kär, Guds son det var. Om det några vise män, stjärntydarna. Just det, stjärntydarna var det.
Och det hade... Det hade... Vart är hon? Och Krivintus var ståthållare i Syrien. Och de tre vise männen gick till Herodes. Och de vise männen gick till Herodes. Vi är sköntestjärna, ända hit. Vi är lyckegärna, ända hit. Nu när den har stannat kan vi inte annat än att sitta in och sjunga fram. På bemärkelsedag. Vi har den äran, vi har den äran. Ni vet hur de är. Finns det några snälla barn här? Ja! Hej. Varsågod. Hej då. Och du? Jaha. Där. Och där. Och du? Där. Här. Hör du, Thomas? Här. Ska inte du också ja. Hälsa på Tom? Det är bara Norman. Han kan varje år. Ja. Och du? Där. Merry Christmas, everybody. God jul I stugan. Finns det någon liten snäll trollflicka här? Pappa! Pappa! Vad gör du här? Varför är du inte Amerika trollar? Ja, jag tog ju ledig. Jag ville komma och se det här i fan. Åh, vad glad jag blir. Kom, vi sitter och fika. Kom, berätta om Amerika. Det här är min pappa. Ursäkta mig. Vi tar helt enkelt och vänder på dem. Kom på. Alltså alla ute, uppgaddarna tar ni ut och sätter in där nere. Och de där nere tar ni ut och sätter där uppe. Ursäkta. Men sätt igång, tjejer. Det här förstår ni, ska fixa sig. Varsågod och kölj allesammans. Tackar. Nu är det inga problem, så det är no problems at all, som vi säger hemma i Bagarmossen förresten. Nej. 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 Ingenting där. Ha ha ha.
Ja, vad fint. Och Elins pappa som kommer. Det är jag som ska tacka. Vad lyckad. Vad är som en övrig? Han är inte gladig. God jul på dig. Hej då på er. Ja. Hej. Ja, hej. Hej. Jag har fått en kvinna att se upp till. Se upp till, menar du väl? Alltså. Ja, nu får vi hem och trollar. Men jag undrar vart Claes tog vägen. Ja, jag tror han har stuckit redan. Oh. Ja, för att vi har varit här sedan början och det har inte gått förbi. Ja, ja. Men, ja. Tack för den här tiden då. Hej då. Hej. Hej då. Hej. Då Ellen. Timrika. Hej då. Ja. Nu är det väl slut då. Nej, inte riktigt. Du Claes. Ellen frågar just efter dig. Ja, jag förstår det alltså, men du vet, det blev lite kall här på lösgaddarna. Vi tar och bränner ner på praktiken här, damerna, och drar lite slip. Häng på här, ladies. Varsågod, följ om. Alltså. God jul, pojka! God jul, Bengt! Tack för samma skaffan! Ja, detsamma! Tack så mycket! Hej då! Ja. Vad kan jag ge dig spara då? Ja, du vet, det blir lite många. Så att vi hämtar dem sen. Ja. Imorgon. Ja, just. Imorgon. God, god jul på det. Hej. God jul. Ja, du Staffan. Vilken julfest. Ja, toppen. Men nu är det väl slut i alla fall. Ja, nu är det slut. Nu. Titta. Ser du? Sitter det Ellen med hennes pappa va? Ja, du ser. Det är hästen där. Tjusigt. Och du där. Norman, med alla barn då? Ja. Vill ni ha skjuts, pojkar? Vad sa du? Vill ni ha skjuts? Ja, men självklart. Toppen. Toppen! Tack ska du ha. Vilken tur vi har. Vilken julafton. Är du Bägge? Ja. Om det där är Elden och hennes pappa som åker där. Ja, och det där är Norman med barna. Mm. Vem åker vi med då? God jul på er pojkar! Ha, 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 ha! Ha, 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 ha!